5, 4, 3, 2, 1. Kör! 50, höger 4 plus 60. Höger 4 sten inner. 50, vänster 3 över litet krön. 30, höger 4 plus till höger 3 minus. 40. Vänster 4 minus. 60 över litet krön. Höger 3 minus över litet krön. Öppna och nyper. 30. Vänster 2 minus nyper. Höger 5. Till vänster 2 nyper över krön. 30. Höger 3 60. Höger 2 minus. Till vänster 4 minus 60. Höger 4 minus sten inne. Vänster 4 öppnar över lyft. 50. Höger 4. Vänster 4. Till höger 4 förbi vägskäl. Vänster 4 förbi vägskäl här. Till vänster 2 nyper över krön. 30. Höger 4 plus nyper något. Till öppen vänster 1. 40. Höger 3 minus förbi lada. Vänster 2 över krön smalt. Höger 3 minus. Höger 2 till kort vänster 2 över krön. Höger 4 plus till vänster 4 plus 100. Vänster 4 plus över krön. Öppen höger 1 i vägskäl. 50. Höger 5 80 över krön. Vänster 5 till höger 6 över litet krön förbi lada. 80. Lyft 40. Vänster 4 plus över litet krön. Halvlång nyper. Till höger 6. 80. Pass upp sen vänster 2 över krön. Ner. Höger 2 till öppen vänster 1 i vägskäl över krön. Höger 3 minus. Till vänster 4 till dubbelvarning. Höger 2 plus till hål vänster plus. Smalt. Till höger 6 över krön 100. Höger 4 40. Pass upp. Öppen höger 1 till vänster 2 minus. Till höger 5 minus över krön, nyper 3, omgående vänster 2 nyper. Till höger 4 plus över krön. Till vänster 5 minus. 40, höger 5 över krön, vänster 2 nyper. Höger 5 till vänster 4 över krön, honor höger plus öppna över krön. Till höger 4. Vänster 2 minus. 40. Vänster 2 lång nyper över krön 100. Lyft 40. Vänster 5 minus 100. Litet krön 200. Pass upp höger 4 minus över krön mellan träd 120. Krön 30. Pass upp vänster 4 plus till höger 2. 250. Pass upp krön, omgående öppen höger 1 i vägskäl. Krön, omgående öppen höger 1 i vägskäl. 150. Höger 4 minus över sprätt. Krön, höger 3 minus. Vänster 6 till krön 30, kort vänster 1 i vägskäl. Krön 30, kort vänster 1 i vägskäl. Höger 4 60. Vänster 5 över lyft 30. Höger 6, lyft, håll mitt 30, vänster 3 minus. Till höger 2. Nyper något över lyft, håll in 60. Vänster 4, höger 5 minus över lyft. Till vänster 4, 60. Höger 4 över litet krön. Vänster 3, pass upp sten ytter. Höger 4 minus 40. Vänster 4 till höger 3 förbi vägskäl. Vänster 5, litet krön 250. Sen är det mål till vänster 5, 80, höger 4 plus stopp.